Om bara några veckor så kommer starten gå för den 106 upplagan av Giro d'Italia som startar den 6 maj. Och i Giro sammanhang så har vi ju flera duktiga svenskar genom tiderna som har kört fantastiskt bra där nere och en av dem som har kört allra, allra bäst genom åren. Det var några år sedan nu, men vi är oerhört glada att ha honom här nu och det är ingen mindre än Tommy Prim. Ja, tack! är Riktigt kul att ha det här i ja. cykelstudion. Ja, det är skoj. Ja. Du, när jag säger Giro d'Italia, hur, hur känns det i hjärtat då? Nej, det var ju en höjdpunkt varje år att få köra i erot, Det var det. Så det, det var ju årets mål för mig. I och med att jag upptäckte ganska kvickt att jag var en etapploppsåkare. Men hur kommer det, om man går tillbaka lite till grunden. Du började 14-årsåldern någonting med cykel. Hur, hur kom du in på cykling? Jag hade en klasskompis som hette Ulf Nilsson på den tiden som hade börjat cykla i Kind. Och jag ville också prova på. Jag höll på med väldigt mycket idrotter då. fick en cykel av pappa då. Och sen flyttade vi till Falkenberg 70 så jag tävlade aldrig när jag bodde i Sverige, utan det var 70 i Falkenberg cykelklubb. Och sen Fortsatte du genom karriären. och När liksom förstod du att cykeln är riktigt, riktigt duktig? Ja, det blev Efter efterhand genom åren så fick man ju någon framgång lite här och där. genom åren och Jag hade alltid målet om att bli bättre. Jag nästan ställde mig frågan varje höst vad vill jag Och Jag kom fram till att jag vill bli bättre, så jag ökade hela tiden. Och Det gick fram så långt som till 76, då jag vann SM för seniorer då i Kumla. 77 körde jag fortfarande kvar i Secovano i Varberg, men insåg att för att bli bättre måste jag byta klubb och komma vidare. Och då bytte jag klubb till IF Saab i Linköping. Många andra duktiga cyklister alltså som körde där också? Ja, vi var sex stycken killar som satsade kan man säga helt på detta. Ja men, men även där i, i SAV, då var ni ju mycket, ni var mycket utomlands och körde också på den tiden? Ja, det var vi. Mm. Det var 78 var det ju fortfarande så att man kom utomlands som i landslaget. Men 79 fick man möjlighet att åka ut som klubblag. Så då var vi ute väldigt mycket som klubblag. Men förstod ni på den tiden då att ni var tvungna att komma utomlands för att bli ännu bättre? Ja, det var ju där man fick tuffare motståndare än vad vi hade i Sverige. Ja. Och framgångarna kom ju även där så att eh, till slut så var det bara ett läge kvar och det var ju att bli proffs. Mm. Men med Saab så åkte ni en hel del ner till Italien. Då. Jag vet att du har berättat tidigare att ni körde amatörernas Giro d'Italia innan du blev proffs i då? Ja, det var ju kan man säga, det största loppet som gick. Det, det och Tour de Lavignier var de två stora loppen för amatörer. Ja. Tornlavenir som fortfarande körs. Ju. Ja. Mm. Men, och du berättade lite här innan, när vi, vi snackade lite om just den speciella etapp där under Giro d'Italia för amatörer. Så när det var sportdirektören Ferretti som var och kollade på den här etappen. Ja, han var ju... Alltså det var 78 på Giro, att Alf Segersäll vurpade och bröt lårbenet i Verona. Och dagen efter hade vi en etapp. Eh, från, jag skulle tro det var från Brescia till Bergamo. och Där var sportdirektören i Bianchi, Giancarlo Ferretti, och tittade på. De sökte lite nya förmågor och sånt. Och vi hade en backe strax utanför Bergamo som man kör ganska ofta som proffs. Eh, Selvino. Och Där i roten på den så attackerade jag och hade som mål att nu ska det... Nu ska det gå fort. Nu ska det gå fort ja. <laughs> Och det, det. och det slutade ju med att jag höll undan från en jagande grupp. Det var fyra mil kvar från Roten på backen och hem till Bergamo så att jag vann den etappen och framför ögonen på en sportdirektör. Mm. Och då fick de veta vem Tommy i var? Ja, då fick, ja. De, då fick de se att han är, han är någonting att satsa på. Ja. Men alltså, om man bara om man nämner då liksom dina meriter och om man kollar upp de meriterna du hade genom åren så är det ju helt galet. Alltså. Du har vunnit Treno Adriatico, Romandiet runt, Paris-Bryssel. Du har varit tvåa i Giro d'Italia, totalt två gånger. Du har varit fyra en två, två gånger, gånger. Ja. och du har vunnit Ungdomströjan. Ja. ja, det är helt otroligt vilka resultat man gjorde. Och det var, det var höjden av min karriär, om man säger så. Jag hade en fruktansvärd återhämtning och, och långa etapplopp var min grej. Ja. Men hur, om du blickar tillbaka till karriären, så är det någonting som du ångrar? Liksom, liksom du, du, du körde ju för exempel aldrig Tour de France. Nej, det var ju lite synd, för att jag, jag tror ju att Tour de France hade passat mig bättre. Inte sagt att jag hade vunnit touren, men jag hade trivts bättre med den åkningen som var i Frankrike, där det många gånger var attack från start. Ja. Och I Italien kunde det ju vara väldigt kontrollerad åkning. Det kunde ju vara 2-3 timmar i kanske 35 km hastighet. Det passade inte mig. Nej. Men det är många, när man, eller man läser kring hur det var som cyklist, och framförallt sista veckan. Det var ju då, då skulle man passa sig för Tommy. Ja, det var ju, det, det, det var ju min återhämtning som kom där att jag, jag blev i stort sett bättre och bättre och, och äh, klappade aldrig igenom om man säger så. Utan jag hade mina bästa dagar sista veckan och i Giron så är det alltid den tuffa, tuffaste veckan. Mm. Så då hade jag många fina placeringar. Sen, det som med mig mest med Giron det var att jag kanske inte tog för mig mer än vad jag skulle gjort. Jag skulle satsat mera, jag skulle blivit matchad på ett helt annat sätt. För jag, jag hade ju så mycket kraft i kroppen mm. som jag kanske aldrig plockade fram. Men eh, hur många år blev det som proffs nere i Italien? Det blev sju säsonger. Vad gjorde det, eller vad var det som gjorde att du la av? Det var ju, dels var det en liten dispyt som kom för att jag hade blivit lovad att få köra Postgirot 86 Och det blev inte så. Då blev jag så less på det så då sa jag, då skiter jag i det här. Mm. Så då hoppade jag av kontraktet. Men du fick inget erbjudande från något annat team eller något sånt då att fortsätta? Ja, inte då hade jag inte, men jag hade ju tidigare i min karriär. Jag vet inte exakt när, men det säg att det var... 82. Att jag hade erbjudande om att gå till Frankrike och köra ihop med Sven-Åke Nilsson i Mercedes Och det, det gräver mig lite att jag inte tog den chansen. Men eh, om man eh, blickar fram, eller kollar nu får, eh, Det är många som kanske lägger av som proffs och inte cyklar så mycket efteråt sin karriär. Ja. Men någonting som du verkligen hänger i om man säger. Du, du tränar ju oerhört mycket fortfarande. Ja, ja jag har... Hur många det... mil blev det förra året? Ja, förra året blev faktiskt 2000 mil och det är ju det är otroligt mycket för att vara en icke tävlande cyklist. Ja, det är nog till många som cyklar så mycket, Nej. Jag din ålder. Nej, men jag är, jag är, det är tredje året jag är pensionär och jag, jag säger det, jag har ju tiden under en dag. Alltså om jag lägger in tre, fyra timmar cykel, det är ju försvinnande lite på, ett, på en dag. Men hur, har du, hur, hur bibehåller du motivationen i att hela tiden träna? Nej, jag tycker det är skoj alltså. Ja. Jag tycker det är kul och jag tycker det är skönt. Men tränar du mycket själv då eller är du ute i grupper och cyklar? Med? Det är mycket själv det. är, det. Och sen är jag, ju en, jag har ju nästan bestämt mig för det att jag ska inte träna inomhus utan jag kör ute hela vintern. Ja, för det vet jag, vi pratade ja. om lite innan också där, att du, du är en, det är mycket utomhus och det är det som gäller. Du ja. har inte fastnat för det här med inomhuscykling? Nej, det, det har det inte. Och cykla framför en dator och sånt. Det, jag förstår ju de som vill köra hårda pass och sånt. Och, och vill ha lite sällskap och sånt där. Men jag föredrar att köra ute. När vi ändå inne på det på träning. Eh, när du kom ner till Bergamo, eh, då var det ju lite så där med tränings träningstänk eh, kontra hur, hur ni tänkte svenskarna. Var det inte så? Jo, det var det ju. De, de körde ju sin säsong. Den slutade i stort sett i mitten på oktober. Slutade ju deras säsong och sen tog de ja, en månad helt vila och sen började de lite lätt igen. Så att när vi åkte till lägret eh, i början på februari sånt där, då kanske de var ute och körde en eh, max 10 mil på en träning. Mm. Medan jag och Alf Segersals kom ner, vi var ju vana vid att köra 15-20 mil redan då. Mm. Men vi körde inte fort, men vi körde många mil. Så att vi hade ju en fruktansvärd grund. Vad tror du är liksom största skillnaden? Hur ni tränar då kontra hur man tränar nu? Jag tror väl att Allting när det gäller träning, all idrott är ju väldigt vetenskaplig idag. Man plockar ut mycket, mycket mer ur kroppen gent... Ja, man mäter effekt och allting sånt här som vi inte gjorde på min tid. Hade ni några former av hjälpmedel då för den tiden som i träningssyfte med hur ni kunde mäta krafter? Och så? Ja, vi, vi hade ingenting. Nej. Utan det var, man lärde känna sin kropp och man visste när man körde upp för och man hade kontroll på det fältet som man var på väg upp för. Vilka som var duktiga för att vinna etappen, vilka som var duktiga för sammandraget och sånt här. Och där. Och därifrån så styrde man hur hårt man gick med då. Det fanns ingen anledning att gå med en spanjor som sprätte för att vinna ett bergspris. Men för att hålla koll på dem som du skulle göra upp om slutsegern av, det var du tvungen att ha. Men hur styrd var ni på den tiden av era sportdirektörer? under tävlingarna. Vi hade ju inga radiokontakter eller sådana grejer utan det var Man fick gå ner till bilen och, och prata någon gång ibland och när det gick upp för så var det ju då var ju bilarna så långt efter så det var Det fanns inget. Men det måste ändå varit ganska härligt att tänka mig det här med att inte ha radiokontakten för det gjorde ja. ju tävlingarna lite annorlunda. Nu, kan ju, nu blir de ju så styra hela tiden ja. med cyklisterna med radiokommunikation. Jo ja, det är det. Och det det kan man ju se om man tittar på filmade sekvenser från min tid hur, hur mycket lugnare det är, alltså både kampmässigt i klungorna och sånt där. Lite lugnare atmosfär i, i gruppen och sånt. Även om det gick fort så, så var det en behagligare cykeltävling. Men om du får ta ut ett sånt här ögonblick ifrån din karriär som är liksom toppen över dit, vad, vad skulle det vara? Ja, jag har ju en etapp. När jag, det året jag vinner Romandiet runt så hade vi en etapp runt. Alf... Vad du säger det, vinner Romandiet runt? Det ja. känns liksom så här, uppe ja. wow. då, då, då var det nämligen så att det var... Alf Segerkärl var loss med två stycken cyklister och vi kom fram och hade en rejält brant backe uppför och så var det utfört till mål. Jag kommer inte ihåg hur långt det var. Men då kommer min sportdirektör fram till mig och säger, jag sitter i, i klungan bakom Alf för då. Att nu måste du attackera, nu måste du attackera. Och jag sa till han det att lugna dig, lugna dig, jag gör det när det är dags. För jag ville att Alf skulle klara sig över krönet och säkert gå hem och vinna etappen. Så när det var lagom kvar i backen, då attackerade jag och ställde ifrån Saroni och de här. Ja. Och jag kom inte ikapp Alf, men jag var inte långt efter och fick ledartröjan på så sätt. Ja, mäktigt alltså. En gåshud. Ja. <laughs> men vilka var de största konkurrenterna på den tiden? Ja, det var ju... Sen... snart 80-talet nu. Ja, det var ju Bernand den som vann de stora loppen. Jag blev ju tvåa 82 efter Bernand Hinault i mm. Girot. Han har ju han har tävlat många tävlingar mot. Sen hade du Italien, hade du... Giuseppe Saroni, Francesco Moser Och sen hade du alla belgare där uppe, holländare, Sotemelk, eh, Ras och Lubending och alla där. Det har man hört en del om eh, gamla historier om att Francesco Moser han, han styrde och ställde lite i klungan i Italien, stämmer det? Eller? Ja, han var ju, han var ju. Eh, jag vet inte vad stöknamnet går på han men det, han styrde i klungan i Italien och sånt. och, och men det, det, det lärde man sig det spelet också att attackera när det var läge i förhållande till rivaliteten mellan Saroni och Moser. Mm. För de två var ju väldiga konkurrenter i Italien och det kunde man kanske passa på i ett läge där de där de två fick bevaka varandra. Ja. Men vad är det? Eller rättare sagt, du är ju en hel del ner i Italien nu också. Du kommer åka ner nu när man och... Folk ja. kolla lite på Giro d'Italia och, ja, och, och följare det. Ja. Och man skulle säga det att när du är där nere, då är det många som fortfarande känner igen dig. Ja, det är, det. Ja. Det, är det. Känns det. Det måste kännas fantastiskt kul. Ja, det är ju det, det absolut. Och jag menar, det är ju... jag slutade 86, så det är ju det är många år sedan, men mm. fortfarande så känner du mig igen en på utseendet. Mm. Det är helt otroligt. Ja. <laughs> men du är alltid så fin och brun, brunbrön när man träffar dig också. Ja. ja. <laughs> det är nästan så du bor i Italien kan man tro. Ja, det är ju det att jag är ute i solen och cyklar. Men saknar du Italien mycket när du är här hemma i Varberg? Mm. Saknar det gör man ju klimatet alltså. Mm. Det är ju lite varmare klimat här, men vi har ju otroligt fina vägar i Sverige, det vi. Absolut. Nu, det här är en jättesvår fråga, men om du hade fått om du hade fått tävla idag. Hur tror du att hade stått dig emot dagens konkurrens? Jag vet att man tävlar på ett helt annat sätt och det är kanske du har nämnt innan att det är lite mer rockaroll nu än det var på din tid kanske? Ja, det, det är klart. Jag hade ju fortfarande, om jag hade haft den fysiken jag hade på den tiden så hade jag haft en fördel i, i etapploppen. Mm. Det hade jag haft. Ja, du såg dig som en etapploppscyklist? Ja, ja, det gjorde jag. Du vann ju Paris-Bryssel också med en gång? Ja, Endorslopp. Och det var ju 31 mil långt. Mm. Och vi hade Direktivet från sportdirektören då, för Bianca hade inte vunnit på ett tag där att han sa att idag måste vi attackera, vi måste göra resultat. Så efter fyra mil så kom jag loss med tre, fyra belgare. Och sen höll vi undan till mål. Och så var det en svensk som ja. sopade dit ja, just det. <laughs> det måste kännas lite extra för dem. Ja. Ja, det det. Målgång i bryssen också. Ja. Men du, vill ha, jag vet, du har ju kört en hel del av de här. Nu i april så har du ju kört så mycket klassiker och du ja. har ju kört några utav dem. Ja, jag har kört dem allihopa kan man säga. Flanner runt och Paris-Robain och, och så. Jag har inte haft några resultat, men jag har tagit mig i mål på dem. Mm. Vad var det som har gjort att du, du blev en -cyklist då? Nej, det var det att jag trivdes med att köra en, en vecka, minst en vecka. Mm. Jag vet på girot 80, det var mitt första år. Då hade man börjat med det i Italien att man måste ha vilodag. Så vi körde fem etapper. Så hade vi vilodag. Sen körde vi 17 på haken. Vad tyckte du om det? Att det var vilodag? Nej, det var ju, då fick man ju ut och träna. Ja, ja, ja. Men att köra fem <går> dagar och så vila en dag och sen 17 på ja ja, ja. <går> <går> ja, det är en... ja. Vad, vad har du för mål nu framöver? då Eftersom du tränar så mycket? Tänker jag. Nej, målet är... Jag trivs med att träna, jag trivs med att och cykla. Och sen kanske jag kör någon motionslopp, det kan jag säkert göra. För Du har ju kört en del gruslopp nere i Italien. Nej, Orikten Ja, det har jag kört. Mm. Det är på gamla cyklar. då. Mm. Men det är inga lopp, utan det är bara ett event. Mm. Um, men jag kan köra halv jag kan köra Göteborgsgirot. Jag kan köra såna här motionslopp som går. Det. Du kanske jag. ska följa med mig och Daniel och köra Göteborgs Giros? Ja, ja. Vad tror ni? Jag är du ja. sugen? Ja. ja, jag körde ju... Jag ska ju köra Vätternrundan nu år, sen jag ja. börja träna. Ja, ja. Just det. <laughs> Nej, men det är inget som jag är rädd för. Nej, det tycker jag. Det fixar vi, så att du kan vara med där. Ja. ja du, jag tänkte bara innan vi avrundar här så måste vi ju snacka lite om kläderna, för du har ju med ja. dig en tröja. Uh, har du burit den här under Giro d'Italia? Det har jag gjort säkert. Det här... Och det är ju ingen lyckra i den, kan det är ju... Nej, för jag vet nu för tiden så oh. klagar ju många cyklister på att det ska vara så tunt som möjligt, det ska andas så bra som möjligt. Ja. Det här är ju ingenting som andas super super bra. det här måste ju varit oerhört, oerhört varmt på den Ja, tiden. på sommaren blir det ju varmt, det blev det ju absolut. Ja. Men när du ser den här tröjan, liksom, hur, hur känns det då? För då måste det vara många härliga minnen att... Alltså. Det är ju mycket nostalgi i en sån tröja. Ja det är det. Och Hänger den på väggen hemma? Bara man ser här på hur mycket reklam som är på den här tröjan mot dagens tröja. Mm. Vårt stall hette Bianchi Piaggio. Mm. Det, är det är allt som allt finns där. Ja, Stilrent. Snyggt. Det är inte 20 andra sponsorer på det. Den, ett par korta svarta byxor till, vita socker och brunbröd, Då är man hemma. Ja, just det. <laughs> <No. laughs> ja. Det är underbart. Riktigt kul att se. Du Tommy. Stort tack att du kom hit till cykelstudion ja. och uh, ha det så gott ner i Italien nu och så uh, syns vi på Göteborgs Chit. Hoppas det blir. Ja. Ja, tack! Ja, tack.